spendera 3000 kronor. Det är okej ord, tror jag faktiskt. Du kommer från Eslöv till Tyskland. Men det är bra början. Vad gjorde du? Men trevlig resa. Tack så mycket. Och så har vi Iris Bergkrans. Får man fråga om en dams ålder? Nu gjorde jag det. 17. Ja, det är helt fantastiskt. Som jag sa innan, för det musikaliska talang som låter höra om sig långt utanför Skånes gränser. Stort grattis. Tack så jättemycket. Gör något roligt för pengarna, säger jag. Egentligen skulle vi vara 2 stycken här idag, men min kompanjon sedan 16 år tillbaka är på BB och han har precis fått en dotter som går under namnet Skrynkliga Lillskiten. Så en applåd för Skrynkliga Lillskiten. Sen spelar något från nya skivan som ska bli nästa singel som P4 kommer att spela jättemycket. Självsången, det blir inte lätt. Jag tänkte ta en låt som drömmer oss inte tillbaka så mycket som framåt till bättre väder. När bollen rullar och gräset är grönt. Röstningsförfarandet startade redan i oktober månad. Då fick Radio Kristianstad, alltså Radio Malmöhus lyssnare, nominera olika skånska personligheter. Och sen så var det en jury som valde ut ett visst antal och sen så var det röstningsförfarande då vi fick in hur mycket e-post som helst. Och det gick väldigt bra. Klar majoritet, till och med över Zlatan. Hur känns det då? Till och med över Zlatan, hur känns det då? Det är ju fantastiskt, måste jag säga. Djupt rörd faktiskt. Och vad härligt att få säga att man har slagit Zlatan också. Man behöver inte ens säga vad det är emot. Mycket hedrande, måste jag säga. Fantastiskt. Det är något speciellt när det är folket som röstar, det måste jag verkligen säga. Vad tror du? Det jag får pris för, man ska säga, det är för att göra det som jag älskar mest av allt. Jag tycker att det är så fantastiskt roligt. Jag är världens bästa jobb. Jag får träffa människor och höra deras historier och bli bjuden på kaffe samtidigt så får jag betalt. Det är fantastiskt faktiskt. Alltså, en anledning, eller flera ska jag säga, att det står här småskåning. Det kan ju till exempel vara, nu börjar jag, nu kommer du ta en stund. På spåret vann Antikrundan, Julvärdinna i TV på julafton, Landgång flera säsonger, Himlen kan vänta, en fantastisk serie som vi kunde se på TV förra året.
talkshow i somras ifrån badet, stranden i Ystad. Vilka drömmar har du kvar att förverkliga efter den här raden av meriter? Nej, jag har jättemånga drömmar kvar att förverkliga. Jag tycker att det bästa det har man framför sig faktiskt. Det är allt som jag har gjort jag känner mig enormt privilegierad och det har varit fantastiskt. Men det bästa det är framåt, måste jag säga. Allt är ogjort. Det är det som är spännande och som man drömmer om, tycker jag. Men kan du någonstans i den här liksom paraden av fantastiska produktioner som du har varit med i tycka att ja, men det här var allra längst in i hjärtat för mig? Nej, men Himlen kan vänta är det viktigaste jag har gjort. Det måste jag faktiskt säga under alla år som journalist. Det är det viktigaste. Och för de som inte har sett den här serien, vad var det? Så handlade det om 5 unga människor som mitt i livet drabbas av ett besked att de lider av en dödlig sjukdom. Och så följde vi dem under 1,5 års tid då. Jag och en producent och en fotograf. Det är lite skillnad på att värdera gamla prylar. Ja, det är jättestor skillnad därför att hela tanken med den här serien var ju att vi som ännu inte drabbats av en dödlig sjukdom skulle kunna lära oss någonting av dem, om vad som är viktigt i livet. Om vad man kan prioritera och vad man kan välja bort. Vad lärde du dig? Jag lärde mig att det är jätteviktigt att leva här och nu. Varje dag är en dag i livet du aldrig får tillbaka. Det kan vara en onsdag i november som ikväll, eller en midsommarafton eller en julafton. Alla dagar är lika viktiga faktiskt. Och det gäller att försöka njuta så gott man kan av varje dag och av nuet. Hon gör alltså lyft fram sina medmänniskor på ett naturligt och behagligt sätt. Hon har på ett kunnigt och professionellt sätt vunnit ett stort folkligt förtroende. Grattis Ann Lundberg, årets skåning 2009. Och en stor applåd. Som finns i radioapparaten just nu. Nej, men jag tycker att det här är helt fantastiskt. Jag är djupt rörd och det är något alldeles speciellt faktiskt när det är människorna där ute, tittarna och lyssnarna som röstar. Jag menar hela mitt jobb går ju faktiskt ut på att beröra människor, och om man kan beröra dem så till den grad att de faktiskt ringer och röstar eller går in på mejlen och röstar, så någonstans har man lyckats. Så att jag känner mig djupt hedrad. Det är fantastiskt. Oerhört roligt att ha dig här, Ann, och tack till alla artisterna som har varit med här ikväll. Vi ska avrunda här från Eslövs Medborgarhus. Tack till dig, Ebba. Tack så mycket själv, Helene. Hoppas att ni här i huset har haft en trevlig kväll.